Kristin ser utover et høstkaldt landskap. Vi befinner oss i Tierp, knappe 2 timers kjøretur nordover fra Stockholm. Tierp et lite sted og helt annerledes enn byen hun kommer fra, Bagdad. Kristin født muslim og visste ikke om noe annet da hun vokste opp. Hun har alltid trodd på Gud, men hadde ikke sansen for hverken Allah eller Jesus. Det en lang vei fra Bagdad til lille Tierp. Følg med inn og hør hennes fantastiske reise. Kristin, vi befinner oss i et sted nord for Stockholm som heter Tierp. Men du jo ikke født og oppvokst her. Du kommer fra en helt annen plass i verden. Kan du fortelle litt om det? Jeg kommer fra Kurdistan, norra Irak. Og i dagsläge Kurdistan ikke et eget land. Det inte, men för oss Kurdistan finns i vårt hjärta, så vi kan inte säga Irak. Vi har blivit ockuperat av Irak, precis som alla andra delarna. Vi har även Kurdistan i Iran och Syrien och Turkiet. Jag kommer från irakiska delen och jag är född i Bagdad faktiskt. Mina föräldrar bodde där då. Min pappa pluggade till veterinär. Och då skulle bli veterinär. Ja. Precis, och så han var även väldigt engagerad i politik. Och då bodde vi i Bagdad och då kom jag till världen dit. Ja. Och det var första språk jag lärde mig, det var arabiska, innan jag lärde mig kurdiska. Ja. Men din far, han var alltså politiker och han var kommunist. Ja. Hur påverkade det din tillvärelse? Ja, alltså mina föräldrar var ingen av dem var religiös. Självklart vi är födda i en muslimsk samhälle och ett muslimsk familj, men de var aldrig liksom tala om att vi ska vara muslimer. Vi levde precis som vilken svensk som helst. Pappa drack sina öl på helgerna och spelade spel på liksom lite pengar här och där och sina kompisar. Så vi var van i en familj som vi visste liksom att pappa kan dricka sin öl och vi lekte och mamma liksom var helt klädd vanligt liksom. Det var aldrig liksom, fanns inte ens den kulturen i den tiden jag var liten. Fanns inte slöjkultur. Det faktiskt kom först Khomeini kom till Iran 1979. Ja. Och då började smyga in även i Irak, fast det här var Iran som blev revelation. Men ändå kom in i Irak också så småningom, fast inte, jag minns inte ens min mormor hade slöja. Nej. Vad är slöja? Ja, slöja, det är det de tar på håret. Jag skönner. Jag tänkte detta med han var kommunist, men dere bodde då i ett muslimskt land. Ja. Hvordan var den koblingen? Hvordan gick det? Alltså, nej, du vet att om man inte liksom tänker som muslimerna tänker, då är man liksom hedning. Så min pappa var hedning i deras syn. Mm. Men pappa brydde sig inte om islam så mycket, eftersom islam knips till arab. Och pappa var väldigt politisk, så han ogillade liksom araber och även eftersom islam är knuten till arab, så han vill inte ha med dem att göra. Så att, Men det förblev i Bagdad, hur länge då? Jag bodde där ända tills jag var 11 år. Sen flyttade vi till Kurdistan, flyttade vi tillbaka dit, och det var där det var min pappas dröm. Eftersom han var politiker, han vill gärna bo i Kurdistan, och i Bagdad han kunde inte, han haft inte så mycket frihet. Eftersom det var Saddams tid och det var mycket kontroll över kurderna som bodde där. Och då flyttade vi tillbaka till Kurdistan och bodde där. Men sen efter ett tag så kunde vi inte ens bo där, och så att vi flydde. Men får du fortelle litt om din tilnærming til den muslimske verden, fordi at du ble jo da født inn i et muslimsk land, og det var den enda religionen som du visste om. Ja. Hvordan tilnærmet du deg det, og hvordan vokste du opp som en muslim? Altså, vi har kristne der. Altså, vi växer upp med kristna, vi har andra religioner, vi har juder der, men jeg hadde veldig mange relationer med kristna. Min beste venn var kristen, hon dog, och hon och hennes familj, vi umgås väldigt tight, så vi hade den. Men eftersom de hade hjärntvättat oss att det är islam som är rätta religionen och man ska inte röra bibeln, det är väldigt farligt, och man ska inte läsa bibeln, det är ogudaktigt, och man blev matat på det när man var liten. Så att i vårt hem faktiskt vi hade bibeln, men jag vågade inte röra den eftersom de hade sagt så. Men min pappa hade läst den. Min pappa han är författare också. Så han skriver böcker, och så han har massa andra böcker. Så han hade även Bibeln hemma.
Men eftersom de sa hela tiden till oss i skolan att Bibeln är liksom förändrat och Bibeln är inte det farligt att läsa. Det var någonting som bara gjorde dem det för att folk inte började lära känna Bibeln. Men det normala, det är bara Koranen. Så när jag var typ tonåren, jag började verkligen söka Gud. Jag fick det och det började jag fråga pappa min. Pappa, liksom, vet du någonting? Han bara, nej, jag vill inte veta mer om Gud. Liksom. Gå och fråga din lärare i skolan. Och så när jag frågade min lärare i skolan så var det liksom det här, ja men du måste läsa Koranen. Ja men jag säger, jag kan arabiska, jag kan läsa Koranen. Och då gjorde jag det. Och ju mer jag läste, så ju mer blev jag rädd. Ja. Jag ser också genom alla de historierna du har fortalt om dig själv, för det är ganska många gånger, så nämner du också att det var exempel i den muslimska världen som också skrämte dig väldigt. Kan du fortälla lite om det? Ja, det är så här. Alltså, som kvinna, jag vet inte hur muslimska kvinnor orka och tänka sig att de är muslimer. Därför islam är värst när det gäller kvinnor och barn. Alltså kvinnor har absolut ingen respekt. Och när jag växte upp i en familj som var väldigt modern. Och som sagt, min pappa var författare. Så att vi hade inte den här religiösa tryck på kvinnor och sådär. Så att det gjorde att jag fick väldigt konflikt med Koranen när jag ser att kvinnan måste liksom ha slöja på håret och inte visa någonting i kroppen. Och kvinnan har halva mannen. Hennes vittne liksom går inte ihop. Det ska vara två man mot en kvinna. Arvet till exempel. Liksom det är så mycket saker som är kvinnan liksom är på botten. Kvinnan har inget ord. Och jag är som kvinna, liksom, jag älskar liksom att jag menar, Gud har skapat i oss liksom mycket. Man ville göra saker och jag ville plugga. Och när jag ser synen på kvinnan i Koranen så jag tappar allting. Jag tappar liksom det här att jag ska vara den här starka kvinnan. Och jag ska bara underordna mig mannen. Så att det var väldigt, jag fick väldigt mycket frågor kring det här. Om Gud är rättvis, varför han har skapat mannen till att bli stark över kvinnan och varför till exempel en kille får cykla, en tjej får inte cykla, en kille får bada men inte en tjej. För mig var det jättekonflikt. Och när jag frågade min lärare och så sa han bara, nej du får inte fråga. Varför då, sa jag, står i Koranen att Gud ser till era hjärta, då måste han veta om mitt hjärta, jag har de frågorna, du måste svara mig. Nej, man får inte fråga. Ajabaja, var det. Men vad skedde så? Alltså, det blev ju en total förvirring i ditt inre, sannsynligtvis, ja, på grund av detta. Sökte du då automatiskt mot kristendomen? Nej, det finns inte kristendomen alltså där som man kan söka sig. Alla kristna i Irak, de är tyvärr rädda. Jag måste säga det, alltså, jag har inget problem med det. Jag har sagt i flera andra program att kristna där är så rädda. De vill bara skydda sitt eget liv, så de vågar inte evangelisera. De vågar inte tala om vem är Kristus. Jag menar, min bästa kompis var kristen. Hennes mamma följde med oss till olika platser, men ändå hon aldrig sa att Kristus är rätta vägen. Så vi fick aldrig veta. Och det fanns inte då de här kanalerna eller radion eller någonting som ser till att någonting om kristendom. Men det var inte först jag flyttade till Sverige efter 7 år. Men då måste vi stoppa lite där, ja? För att du har gjort upp din mening med den muslimska världen, för att säga det sån, med islam. Och du förlater då Kurdistan, eller du var, ja, i Iran. Hvor gikk ferden videre? Havnet du i Sverige? Var det liksom målet? Altså, for meg når jeg kom til Iran, altså jeg, når jeg leste Koran, så ble jeg veldig forvirret og ble veldig redd for at den guden kommer straffe meg for at jeg viser håret, for at jeg som kvinne får ikke tale innenfor mann, jeg får ikke vise meg, jeg får ikke ens vise ansiktet. Så jeg var jätterädd for den guden, men samtidig, på något sätt, jag blev så rädd så jag började bära slöja, jag hade lång klänning. Jag gjorde allt detta. Så när jag kom till Iran och så såg jag islam i hans rätta ansikte, då blev jag så hatisk mot islam. Därför jag såg hur de hanterade människor där. Alltså en levande kvinna låg i en gruppa och stenade henne på huvudet.
för att hon hade liksom varit äktenskapsbrottska eller vad det var. Jag minns inte, men det var mitt i torget. Alla skulle stena henne. Jag såg hur de hanterade ungdomar. De bara tog dem i deras lugg och bara klippte med sax för att de hade lite lång lugg. Eller tjejer som bara syntes lite slöja, de bara tog dem till fängelse. Och då ska de sitta där i flera veckor och straff på straff. Så det var så omänskligt. Så jag sa bara, går jag härifrån, då vill inte jag vara muslim. Det gjorde klart för mig att jag vill inte leva som muslim. Jag ska bara tro på Gud, men inget islam. Det bestämde jag i Iran. Och sen flydde vi, så kom vi vidare till Sverige efter Iran. Mm. Efter lång resa. Ja. I några länder. Men för att jag ska göra historien lite kort så. När vi kom till Sverige så var för mig att börja och studera, plugga svenska. Jag ville så gärna lära mig snabbspråket. Och sen jag utbildade mig som tolk. Och så samtidigt jag utbildade mig som frisör. Så jag var väldigt upptagen med allt detta. Så att för mig var inte religion längre var något viktigt. Eller det här med islam eller Gud eller någonting. Det var bara allting var stängt. Mm. Men så var det så att den frisörtjänsten din, ja. Det skulle vara starten på din tillnärmning till kristendomen. Ja, ja, precis. Jag hade en väninna som jobbade i salongen. Mm. Och hon hade blivit frälst. Och jag vet att hennes bakgrund som fotomodell och levde i drogvärlden. Så hon berättade för mig efter allt detta att Jesus har gjort mig fri. Men för mig var bara gick in här och gick ut där. Så det var ingen intresse. Men vi pratade då lite om Gud och sådär. Men det var inte intressant. För mig som liten hade de hjärntvättat mig att Jesus var inte den rätta vägen. Och jag hade läst om Jesus i Koranen. Han var bara profet. Mm. Så att jag visste ingenting. Men du var upptatt av Gud. För Gud fanns både i den muslimska världen och i den kristna världen. Ja, ja. Absolut. Så. För mig Gud var liksom samma, men just ja. att Jesus var profeten. Men sen tog kanske ett år efter hon hade blivit frälst, så jag blev väldigt sjuk. De hittar att jag hade inga brosk kvar i mina tår på grund av att jag är liten och svenskan är lång. Så när de satt och jag skulle klippa dem, så jag fick stå på tårna. Och då fick jag problem. Jag hade inga brosk kvar och det gjorde att det gjorde så ont. Ben slog ben. Och när jag tog sån här röntgen och kollade de bilderna, så sa de att du har inga brosk kvar. Så jag hade så ont. Jag kunde inte gå. Så att jag gjorde så. Jag gick på hälen. Och då fick jag fel på ryggen. För då fick jag obalans. Men jag var så envis. Jag vill ändå fortsätta jobba. Fast min chef vill inte att jag ska jobba för att han såg hur jag led och sen fick jag sjukskrivningar mellan och han var inte glad med det. Så han sa till mig, det är bättre att du inte jobbar. Men då blev jag väldigt besviken för att han tog mig när jag var frisk och kunnat jobba. Det var okej, men när jag blev sjuk så fick jag sparken och då blev jag väldigt deprimerad. Så du blev på många måter handikappet vid att du rätt och slett jobbat i frisersalongen och stod på tärne? Ja. Och sedan så stod du på härdena. Precis. Ja, otroligt. Och så ryggen fick jag problem med. Och så när jag kom till läkare så började de ge mig kortison och bedövning varje vecka i ryggraden, mellan ryggraden, för att jag ska orka leva. Mm. Så ont jag hade. Mm. Och jag gick med två stycken kryckor. Ja. Men det blev ju en härlig utgång på det här. Ja. Kan du berätta, för att du blev väldigt deprimerad eftersom jag skönner och var långt nere. Ja, för mig liksom lämna mitt land var inte lätt. Och komma till ett land som Sverige som är så tufft, man måste få plats och jag hade kämpat med att lära mig och 4 års utbildning och mitt jobb var för mig liksom allt. Och när jag kom till den punkten att jag fick inte jobbet kvar och jag är så sjuk så jag blev jättedeprimerad. Och då gjorde att jag orkade inte leva längre. Så jag gjorde 1, 2, 3 försök att ta livet av mig. Mm. Men jag lyckades inte. Jag hamnade på sjukhus och de bara sa till mig, nej men nu har vi räddat livet på dig. Och varför gör du det där? Och jag berättade gång på gång. Men det hjälpte inte. Det var bara en ond cirkel. Jag hade hamnat i depression. Jag orkade inte leva. Och då tog jag verkligen de besluten. Men tredje gången så tänkte jag, jag ska kasta mig. Jag bodde uppe i Sundsvall och det fanns en jättehög bro. Jag tänkte jag kasta mig i vattnet.
Jag kunde simma, men ingen klarar sig att simma i det vattnet, för det är stort. Och då tänkte jag, jag kastar mig där. Men så åkte jag buss med mina två kryckor. Ja. Åkte jag buss till centrum för att jag ska gå tillbaka till bron för att kasta mig där. Då såg jag en grupp ungdomar som hade röda kepsar och massa folk stod runt omkring dem. Så det tog mig, alltså jag vet inte hur jag tog mig dit. Och så min väninna som var i salongen med mig, hon var mammaledig. Så hon stod med sin barnvagn där och tittade på dem. Och så Men var det en kristen gruppering? Eller vad? Jo, det var en kristen grupp som de gick i bibelskola i Livets Ord, som de var där. Och då säger min väninna till mig, liksom, de här kommer från Livets Ord bibelskola och jag vet ingenting om det. Jag menar, idag vet jag, men då visste jag ingenting. Och de är här ikväll, de är här hela helgen, vill du följa med dem, ska be för dig så du blir helad. Och jag var så ledsen, jag var så arg på Gud. Och då sa jag till henne, Lotta, prata inte med mig om Gud. Och så sa hon till mig, men du tror på Gud. Ja, men så här, ser du vilket eländigt jag lever i? Om Gud fanns, ska han vara rättvis? Jag har inte gjort någonting. Varför? Och då tittade hon på mig och sa, det är inte Gud. Det är djävulen. Gud har en fiende som gör att du får tvivla på honom. Och det var första gången i mitt liv fick jag veta att Gud har en fiende som är vår fiende. Och då gjorde att jag bara, vadå? Vad menar du? Ja, men det är inte Gud. Gud vill ha gott för dig. Han har skapat det, han vill gott för dig och han vill inte lägga sjukdom på dig. Men följ med mig, sa hon. Och så stod jag och tittade på de här draman. Det var tyst drama. Alla hade röda keps, stod Jesus. Så ingen fick komma över om de inte hade de här kepserna. Så kepser med Jesus på. Exakt. Ja. Mm. Och så kom en präst, kunde inte komma. Och jag sa, men han har kors och han är präst. Jo, sa hon, det är inte alla präster kommer in till Jesus. Om inte de har Jesus i hjärtat. Och jag bara, ja. Men du var ju inte upptatt av Jesus. Så det... Ja. Du var upptatt av Gud, men inte Jesus. Nej. Nej. Så att hon kom och hämtade mig på kvällen. Mm. Klockan 6:30. Men hvor var du i mellomtiden? Du dro ikke til broen, du forblev da i sentrum. Jeg fikk jättehopp når hun sa at det ikke er Gud og det er Guds fiende. Det var så ny tanke. Jeg hadde aldri hørt det, for i islam, all godt, all ondt kommer fra Gud. Gud skikker alle sjukdommer, Gud skikker alle elendet, og han elsker oss, og han er nådig, og han er sånn, ikke elsker oss, det finnes ikke elsker oss. Så Gud var alt, både godt og vondt? Både ondt og godt. Så at jeg var så, det var ny tanke når hon sa, nej men Gud, ha fiende. Och då fick jag väldigt hopp. Och hon sa till mig, jag hämtar dig ikväll. Du får be för dig. Du kommer bli helad. Hon verkligen gav mig hopp. Och då åkte jag med buss hem. Och så kom hon på kvällen hämta mig. 17:30 och så började 7 mötet. Och första gången i mitt liv att jag går in i en kyrka. Jag har aldrig gått i en kyrka. Och då satt jag längst bak i kyrkolokalen med henne. Eftersom hon hade barnvagn. Och jag lyssnade på lite vittnesbörd. Folk hade blivit helade och de här bibelskoleeleverna berättade hur de hade blivit helade. Någon hade eksem och någon berättade. Men jag satt och bara grät hela tiden. Jag tyckte synd om mig. För att jag hade kommit från sån hemsk liv. Så jag lyssnade inte allt, men de bara när folk hade blivit helade. Sen när mötet var slut så sa de, vem vill bli frälst? Jag förstår inte de här orden. Så jag gick, rörde aldrig på mig. Men sen sa de, vem vill bli helad? Och då sa min väninna Lotta, kom ska vi gå fram. Hon lämnade sin dotter till någon annan. Så kom hon med mig och med mina två krukor. Vi gick fram och satte oss i första raden. Och det kom jättemycket människor. Och då ska alla få förbön. Så pastorn kom till mig eftersom han hade gått hela raden. Och så frågade mig, vad vill du ha? Och jag bara, jag vill att bli helad. Och då sa han bara, är du frälst? Jag förstod inte. Och så sa han, är du kristen? Nej, sa jag. Jag är muslimsk kvinna. Och det är sanningen. Jag menar, det är min identitet. Det är jag född muslimsk. Och då sa han bara, okej, Gud välsigna dig. Och så gick han. Han bad inte för mig. Och jag bara, varför bad han inte? Men det fick jag svaret efter 20 år. Jag träffade honom efter 20 år. Så fick jag veta varför. För att han tyckte att han ville inte lägga händerna på mig. För jag sa att jag var muslimsk kvinna. Hur som helst, sa till en utav tjejerna för bibelskola att hon ska få be för mig. Så när hon började be för mig gick hon och la handen på min fot och jag sitter på en stol. Och jag bara lyssnar, jag är intresserad i språk, jag är mångspråkig. Mm.
Mm. Och jag gillar att höra vad hon talade för språk. Jag visste ingenting om tungotal. Hon hade talat i tungotal, men i min värld trodde jag att hon talade hebreiska. Eftersom jag är, som sagt, jag kan flera språk. Så. Så jag hade inte någon känning av Guds närvaro. Inga värme, inga kyla, ingenting, ingenting, ingenting. Och ändå hon säger till mig när hon är klar, efter en kvart, säger hon bara, gå upp och gå, du är helad. Hon var väldigt övertygad. Och jag bara, vadå? Nej men gå upp, jag kan inte gå så här, jag måste få din hand. Och så fick jag hennes hand och så gick jag. Och jag gick väldigt försiktigt. Och så sa hon, nej, gå inte försiktigt. Gå vanligt, du är helad. Och jag bara, nej men, ska jag verkligen prova? Och så jag håller i hennes hand och så lyfte jag upp benen. Och så rörde jag mina tår. De rörde sig. Tidigare rörde sig inte, för det fanns inte den här medlet mellan. Och då blev jag otroligt chockad. Så jag skrek som ett barn. Vad har du gjort? Alla tittade på mig i kyrkan. För jag skrek som ett barn. Alla tittade. Vad är det som händer? Vad som händer? Och jag bara, vad har du gjort? Och hon bara, det är inte jag, Jesus. Ja, men varför Jesus ska hela mig? Jag är inte ens kristen. Nej, men Jesus älskar alla människor. Ja, men varför jag? Varför mig? Och jag hade sån chocktillstånd. Så jag fortsatt att diskutera med henne. Och jag grät, jag var glad, jag var chockad. Men min väninna också grät. Och hon grät som bad för mig. Så vi hade en jättemärklig situation. Alla gråter vi av glädjen och chocktillstånd. Jag hade aldrig hört i mitt liv att någon hade blivit helad. Jag hade aldrig sett den. Jag hade aldrig läst den. Och så hände mig. Det var så konstigt. Så därför liksom jag var fortsatt att fråga. Vem är Jesus? Han är Guds son. Nej, säg inte Guds son, han är profet. För den information jag hade, det var enligt Koranen. Och det hon talade om, det var enligt Bibeln. Jag hade ingen information enligt Bibeln. Så för mig var bara att diskutera och bara attackera tillbaka. Det hon sa, det var tvärt emot det jag sa. Och till slut, klockan var väldigt sen. Min väninna gick hem, men jag fortsatte att diskutera. Och då sa hon till mig en sak som fick mig att bara sluta. Så det står i Bibeln att de har ögon, de ser inte. De har öron, de hör inte. Så det spelar ingen roll hur mycket jag berättar för dig. Du kommer inte förstå. Men gå hem och jag ber för dig. Och då gav jag mig. Och jag tyckte det var så konstigt. Jag gick tillbaka till mitt jobb. Fick jobben tillbaka i frisersalongen? Ja, precis. Och jag fick berätta för min chef vad som hade hänt. Vad och sa han? Så han grät. Ja. Han satt och grät. Han bara, det är fantastiskt. Jag har hört Lottas historia, jag har hört ditt nu. Vad är det som händer? Ja, så jag vet inte. Jag är bra nu. Han var jättetacksam för att jag var jätteduktig och många hade frågat efter mig i salongen. Så han var så glad att jag kom tillbaka och fick jag jobbet igen. Fantastiskt. Ja, verkligen. Så var det slik att du då flyttade tillbaka i frisersalongen, fick tillbaka din jobb och Jesus flyttade in i ditt hjärta. Var det så? Jag började jobba igen, men jag hade ganska svårt från den kvällen. Det är sant att Jesus rörde vid min kropp och jag blev helad. Både ryggen, foten blev hel. Men jag tror Jesus rörde mitt hjärta också. Därför jag började från den kvällen. Jag bara säger, Gud, jag vill veta vem du är. Jag är inte efter religion, jag är inte efter islam eller kristendom eller judendom. Jag vill hitta dig. För mig är viktigt. Tänk att den guden de säger, det är genom Jesus. Och jag missar. Så jag var väldigt, väldigt, jag hade väldigt krig genom mig. Så jag började säga det till Gud varje kväll. Hjälp mig, jag vill hitta dig. Hjälp mig, vem är du? Hjälp mig, jag vill. Så det tog faktiskt 9 månader för mig. Efter det att jag kom till nästa besök till kyrkan. Och gav mitt liv till Jesus. På riktigt. Frälsningen var ett faktum. Och så begynte du att gå ända dypare in i ordet. Och utbilda dig i förbindelse med den kristne tro. För du hamnade etter hvert på Livets ord, vet jag, och du var i Södermalmkyrkan i Stockholm. Och, kan du säga lite om det för vi då hamnar här i Tierp? Ja, jag har varit i många ställen. Mm. För mig, liksom, sen jag blev frälst, jag har aldrig begränsat Gud vad han vill göra i mitt liv. Så jag har varit överallt. Men det var i Södermalmkyrkan jag födde. Jag flyttade från Sundsvall och bodde i Stockholm. Och då kom jag in för första gången till Södermalmkyrkan. Tack vare min kollega som från Sundsvall skickade mig vidare dit.
Och då när jag kom dit för första gången gav jag mitt liv till Jesus. Så veckan efter jag döpte mig och så direkt frågade jag, vad är det jag ska göra nu mer efter dopet? Jag vill liksom all in. Jag vill verkligen jobba nu för Gud. För det var för mig var rena drömmen att hitta sanna guden. Att hitta Jesus för mig var en fantastisk upplevelse. Och det sa de, men du kan gå bibelskola. Så jag började gå evangelisationsskola i Stockholm. Jag gick faktiskt 1,5 år. Så att jag började direkt vara på gatan på Sergels torg. Och evangelisera bland muslimer. Och satt i tåg och pratade med människor. Satt i tunnelbana och pratade med människor. För mig var jätteviktigt att hämta muslimerna till den här ljusa världen. För att jag vet hur mörkt de lever i. För mig var det jätteviktigt att få dem att förstå att det här är hos Jesus, det är sanna vägen. Det är hos Jesus som är ljus. Du har levt i mörkret. Så att det kom otroligt många muslimer till Jesus. Och det är jag så tacksam för. Väldigt tidigt blev jag en andlig mamma till så många barn. Och tog jag dem till Södermalmskyrkan. Men sen efter några år så gick jag bibelskola i Livets Ord. Och där mötte du din man och så hamnade du etterhvert här. Ja, och det är fantastiskt att jag hade tänkt många år innan jag skulle gå. Men det blev aldrig av. För att jag jobbade väldigt mycket och jag bland annat jag åkte tillbaka till Kurdistan. Och efter 2 år jag åkte tillbaka och började evangelisera även i Kurdistan. Och fram och tillbaka. Så jag har varit 97 där, 98 där och 99. Och så jag åkte fram och tillbaka. Så jag har jobbat även i Sverige. I ett ort som heter Förlen. Jag jobbar även där. Så att jag har liksom varit väldigt engagerad. Så jag hade inte tid. Men sen blev precis tid 2003 jag ska gå i bibelskola. Och då fick jag möta Mikael. Och det var fantastiskt. För det var verkligen Gud. Och för mig var... jag hade sagt det till Gud. Gud, om du har något för mig. Då vill jag att det ska vara en Guds man. Efter ditt hjärta. Någon som kan jobba med mig. För att det är ganska svårt som kvinna att jobba i Mellanöstern och vara själv. Så jag sa till Gud, om du har någon som jag vill att ska med ett arbetare. Som kan jobba med mig. Och vi kan göra mycket tillsammans för ditt rike, Herre. Så att det var det. Och när Gud sände Mikael i min väg. Då verkligen fick jag luften att vi hade samma hjärta, samma vision. Och nu visade sig efter 15 år att vi har arbetat väldigt bra ihop. Väldigt bra. Ja. Kristin, det är en fantastisk reise och ett fantastiskt vittnesbörd. Hjärtligt tack ska du ha. Detta är ett exempel för väldigt många människor till efterföljelse. Tack ska du ha. Tack så mycket.